Hej, det här är sista filmen om ekosystemekologi. Och här tänker jag prata om näringsämnenas cirkulation. Vi har pratat ganska mycket om energiflöden. Näringsämnena, de cirkulerar i ekosystemet. Här har vi då beta-näringskedjan och nedbryta-näringskedjan. Vad vi kan se här är att det vanliga producenter, alltså de som har fotosyntes, producerar biologiskt tillgänglig energi och producerar byggmaterial i form av kolhydrater, fetter och proteiner. Producenterna äts upp av primärkonsumenterna. Här har vi betare som kor och kaniner och harar. Och primärkonsumenterna äts av sekundärkonsumenter. Och sekundärkonsumenterna är alltså tertiärkonsumenter som i det här fallet då är toppkonsumenterna. När de dör så kan de bilda dött organiskt material allihopa. Och dött organiskt material utgör ju mat i nedbrytarkedjan. Så vi har ju alltså destruenter, nedbrytare som äter dött organiskt material. Och sen har vi sekundärkonsumenter och tertiärkonsumenter även i den här näringskedjan. Och vi har också flöden här där sekundärkonsumenter från betakedjan kan äta destruenter. Och det kan bli tertiärkonsumenter den här vägen också mellan kedjorna. Oavsett vilket så kommer de oorganiska ämnena så småningom att hamna i marken. Och naturligt kommer det såklart via nedbrytarkedjan till stor del från destruenterna som bryter ner dött organiskt material. Men delvis så kommer det också den här vägen. Vi har ju också avföring att ta hänsyn till. Och det är producenterna som sen återigen tar upp de oorganiska ämnena så att de kommer in i näringskedjan igen. De oorganiska ämnena jag pratar om är koldioxid. Och här har vi ju i utandningsluften från alla som har cellandning som går båda de här vägarna. Så det behöver såklart inte vara marken, det är luften också såklart. De andra ämnena förekommer till störst del i form av joner. Vi har nitratjoner som står för kvävet, samma med ammoniumjoner. Vi har fosfatjoner där vi har fosfor. Och kaliumjoner för kalium. Det är de här tre ämnena, N, P och K. Kväve, fosfor och kalium som oftast behöver finnas i gödningsmedel så att växter ska få tillräckligt för att klara sig. Kväve behövs ju i aminosyror och proteiner, också till kvävebaserna i DNA till exempel. Fosfor behövs i också i DNA-molekyler till exempel. Vi behöver kalium för det behövs jättemånga olika processer i kroppen. Många organiska, biologiska molekyler har kalium som viktigt ämne. Så för att det här systemet ska fungera så måste vi ha de här flödena så att producenterna får tillräckligt med de organiska ämnen. När vi odlar så tillför vi ju de här ämnena i form av gödning. Men i naturen så tillförs de här ämnena naturligt genom de här cirkulationerna. När organiska ämnen bryts ned till oorganiska ämnen så kallas det för mineralisering. Man kan säga att ämnena blir till mineral istället för att vara bundna i levande organismer. Man ska komma ihåg att näringsämnen försvinner inte, men de kan flöda mellan olika, man kan kalla det sfärer i miljön. Den här bilden kommer från läroboken och representerar olika sådana här flöden. Delvis har vi de här flödena mellan de levande organismerna i biosfären. Men sen så har vi också ett utflöde, det är det som representeras av orange och ettan. Vi har ett utflöde till vattendrag, så kallat hydrosfären. Särskilt så åar och floder flödar det ut från till exempel skogar och marker. Vi har ett flöde ut till marken såklart.
Och sen så har vi också ett flöde ut i luften. Här har vi ju koldioxid framförallt. När det hamnar i vatten eller i marken så riskerar det alltid att stanna kvar en längre tid och kanske inte tas upp igen. I marken så kan vi också ha en, som sagt, det kan stanna kvar länge. Vissa näringsämnen är bundna i marken under en väldigt lång tid. Vi pratar årtusenden ibland. Det ska bildas berg och det ska bildas nya hav innan ämnena släpps ut. Sen så har vi flöden såklart då, som jag sa, nya hav. Vatten flödar förbi marken eller berggrunden vittrar. Och ämnena släpps ut i hydrosfären, i vattendragen. Vi har utbyte hela tiden mellan atmosfären och vattnet, framförallt koldioxid. Här har vi också ett litet utbyte mellan alla vägar av de andra ämnena. Alltså även kväve kan komma upp i atmosfären i form av kväveoxider. Femman här, det är ju tillbakaflödet till biosfären. Och det har vi ju ständigt också. Här har vi ju flöde från luften. Koldioxid tas upp av producenterna. Ämnen tas upp av producenterna i samband med tillväxt. Och samma sak från vattnet, så tas ju också upp ämnen. Så vi har flöden åt alla håll. Men delvis så kan vissa processer vara väldigt långsamma. När det gäller gödsel så innehåller de ofta kväve och fosfor. De kan också innehålla, eller innehåller också ofta kalium. Olika ämnen är begränsande i olika miljöer. I till exempel Östersjön så finns det väldigt mycket kväve. För där finns många cyanobakterier. Och cyanobakterier kan ta upp kväve från luften och fixera det. Det vill säga bilda joner som innehåller kväve. Och därmed gör det biologiskt tillgängligt för andra organismer i Östersjön. Så i Östersjön så är fosfor begränsande. Så släpper vi ut fosfor så riskerar Östersjön övergödning. Andra miljöer så är det kväve som är begränsande. Och släpper man ut kväve där, till exempel insjöar, så är det vanligt att kväve är begränsande. Släpper man ut kväve där så får vi en ökad tillväxt. Och då kommer vi till ekosystemets reglering. Vi pratar om två huvudtyper av reglering. Den ena kallas för bottom-up reglering, det är vad det heter. Det vill säga regleringen kommer från de lägre trofinivåerna och uppåt. Det är vanligt i insjöar till exempel. Det innebär alltså att om det finns mycket producenter så blir det också fler konsumenter på alla nivåer. Och det blir tydligt när man ser årstidsväxlingarna. På sommaren när det är mycket solljus men stillastående i övre delen av sjön så tillväxer såklart producenterna där, men de är begränsade för att de inte får tillräckligt med näringsämnen. För att nedbrytningen sker vid botten och har vi ingen omblandning så kommer inte den här nedbrytningen heller och näringsämnena att komma upp till producenterna. Då blir det ganska lite producenter, då blir det inte heller så många på de andra trofinivåerna. Vi får inte så mycket djurplankton, vi får inte så mycket småfisk och så vidare. Sen om vi ser till vår och höst när vi har en större omblandning och fortfarande schysst med solljus och bra temperatur. Då kan växtplankton tillväxa betydligt mer. Då kan vi få en stor algtillväxt. Och då ökar hela produktionen i sjön under den här perioden. Alltså bottom-up-reglering. Mängden i den nedersta trofinivån, bottennivån, styr de andra. Hur många det kan finnas av dem. Men från början så trodde man att det var så det gick till. Det visade sig att det förekommer också top-down-reglering. Även andra trofinivåer kan spela roll. Något som man har upptäckt till exempel i Östersjön är att brist på rovdjur reglerar
hur många det finns på de andra trofinivåerna. Där har det varit så att man har fiskat för mycket och då blir det för få rovfiskar. Det leder till att vi får väldigt mycket småfisk eftersom de inte blir uppätna av de stora rovfiskarna. Om det finns väldigt mycket småfisk, då kommer de att äta upp djurplankton i större utsträckning, eller betare som det står här, alltså de som äter algerna. Och blir det ont om dem så blir det mycket alger. Här är ett exempel på väldigt mycket alger. Och finns det då också rikt med näringsämnen, Östersjön är övergödd, vi har tillsatt mycket fosfor vilket gör att vi har väldigt mycket näring där också, då får vi väldigt mycket alger. Och blir det då väldigt mycket alger, så blir det också mycket nedbrytning, algerna faller ner, det blir mycket nedbrytning och risken är att det blir syrebrist. Nedbrytarna kräver mycket syre och då i den här syrefria miljön så bildas andra giftiga ämnen, till exempel vätesulfid som är giftigt. Det innebär alltså att genom att överfiska och tillföra näring så har vi människor bidragit till en sämre miljö i Östersjön. Det här är alltså top-down reglering. Antalet rovfiskar påverkar. Och det här förekommer också i andra ekosystem där vi jagar rovdjuren, så att det blir för få rovdjur och då blir det för många betesdjur. Eller vad det nu kan vara, beroende på vilken miljö vi är i. Hur klarar då ett ekosystem olika förändringar? Till exempel fiske. Om vi fiskar de här rovfiskarna, vad händer då? Hur länge klarar de det? Nej, ett exempel. Man kan se det som en sån här liten håla där ekosystemet ligger just nu. Och så länge det inte sker några förändringar så är man ju här nere i liksom, gropen av hålen och allting är bra. Men så sker det förändringar. Och det puttas åt olika håll här. Och så länge det inte puttas över kanten så är det ingen fara. Då är vi ändå kvar här i det bra läget. Men när vi då försämrar läget så blir den här höjden, tröskeln kan man säga, lite lägre. Och ju lägre den tröskeln är, desto större risk är det att det bara går över och kommer ner till ett sämre läge. Och så fortsätter det så och kan komma ner till ytterligare sämre läge. Man kallar det för resiliens, motståndskraft, förmågan för ett ekosystem att klara en förändring eller störning. Och de här störningarna, det kan ju vara sånt här som överfiske och annat. Det kan vara försurning, det kan vara bränder, alla möjliga olika saker som stör ekosystemet. Vi har ju haft exempel med väldigt många stora bränder, både till exempel Australien och även här i Sverige. Där det gäller att ekosystemen kan återhämta sig efter de här bränderna. Så frågan är hur motståndskraftiga de är. Hur mycket förändring de klarar för att kunna återhämta sig ändå.